pojkar kan ni se igen ert gamla Annie. En egen tjej som är okej. Jag från fisman tog och mamma och så över med detsamma var en båt i väg med mig till landet USA. United States of America. För att utan en basil hade jag den mörka flugan fått. Men ännu minns jag när hon hade gått, hur jag tårar stod och törka. Därför att jag kände då att hur det var så var det någon ting med gamla sviden som var very well of right, you know. Här i Sviden finns det pjattar som går kring i jänkehattar och tar en sving. Säg ingenting om I love you little jitter, bugg i månens light och glitter. Det är den kulturen som till Sviden kommer från. United States of folk som mörka, klackarna i taket slå. Det är en hambo och en gammal vals från gamla Sviden. Det är very well all right, you know. Här i Sviden finns... Nej, det var fel, det var fel. Plenty grejer här i Sviden. Så väl i den gamla tiden som du tog dig ifrån USA. Sveper i sig utav det amerikanska fläsket som till Sviden kommer från. Att jag presenterar mig. Mitt namn är professor Odolf Emanuel Linsén från Lund. Och jag är ute på en liten föredragsturné just ikväll.